lite skidorna, det här är ABC. Manlig avhandling om kvinnomisshandel. Och de kvinnliga forskarna ordnade unik disputationsdemonstration. Var tredje bil släpper ut för mycket avgaser. Nu blir det fler flygande kontroller. Hiphopparnas klotterkultur, det ska bli SLs nya vapen. Mot klottrarna i tunnelbanan. Nyheterna som vanligt 7:15. Men vi börjar med råttornas vinter. Det är Erik Erikssons bok om en ensam mans kamp mot prostitution och narkotikalangning i Stockholm. Och om kärlek och ömhet mellan människor på samhällets botten. Nu ska den boken bli film. Där. På vänster axel. Stoppa handväskan under huven. Hur var det? Titta på hela bilden. Kolodin och nej. Kan vi få tystnad av för prov? 2 månader ska inspelningen ta, premiär i höst. Historien om Balter Olsson, en sjuk och ensam före detta sjöman spelad av Kent Andersson, som försöker hjälpa en ung prostituerad flicka genom Stockholms våldsamma undervärld. En undervärld som ligger under markytan, och den finns, Thomas Hellberg har sett den. Ja, oh, herregud. Om man tittar på Stockholm, vänder upp och ner på Stockholm, så är det ungefär vad man ser under jorden. Alltså det är en upp- och nervänd stadsbild med gator och fast tunnlar då, alltså. Ett fantastiskt tunnelsystem, ett råttbo, ett ordentligt råttbo. Och där är många av de här människorna lever. När man öppnar en dörr in till ett nytt utrymme så ser man till exempel en ölburk som rullar över. Eller man ser att det luktar tobak, en cigarett som just är släckt, en dörr som slår igen någon annanstans. Hur våldsam kan en film vara egentligen? Det här känns ju väldigt mycket... Det är en våldsam historia för som berättas. Det är en våldsam historia om man läser romanen. Läser man filmen så handlar det mera om ömsinthet och moral och kärlek mellan människor. Den här boken utspelas alltså här mitt i Stockholm. Gallerian ligger i händelsernas centrum. Bland annat är det här kaféet en träffpunkt. Men det är det som finns under gallerian som det här handlar om framförallt. Samhällets skuggsida, en annan värld i alla de 1000 gångar och tunnlar som finns under Stockholm City. Gångarna under affärskomplexen har många dörrar. En och annan dörr leder vidare in i stans tunnelsystem. Bergschakt som glimtar förbi. Det mesta är låst och larmat. Men i romanen sköter en finansman sina smutsiga affärer från ett kontor här nere. Narkotika och barnprostitution. Walter Olsson vill rensa upp våld mot våld. Det här nere är en dörr. Erik Eriksson, bokens författare, har gått här nere i gångarna, i garagen och affärslagren. Miljön är detaljerat beskriven. Han har gjort många besök här. Det livet som jag beskriver, eller den miljö jag har lånat in, den upplevde jag här i Stockholm för en 10 år sedan. Men det ser ju likadant ut idag. De prostituerade småflickorna som fanns på gatorna då är bortkörda härifrån eller uppsamlade. De finns någon annanstans. Blir det alltid så här i en storstad, oavsett hur man bygger, alltså att det finns en kultur under ytan? Förmodligen gör det i ett hårt konkurrenssamhälle, slås en del människor ut och hamnar på gatan. Det verkar så. Varför skriver man en sån här bok? Jag ville berätta en historia om solidaritet och ömhet mellan människor som lever utskuffade i tillvarons yttersta hörner. Till det behövde jag en hård och brutal miljö. Vägarna in i den undre världen är många. Det är inte tillåtet att gå in i biltunnlarna, men det finns de som gör det. Innanför SOS-rummen finns det fler dörrar. Märken på luckor visar att här finns folk. Filmens dekor är trogen förebilden, menar Thomas Hellberg. Nu är vi på filminspelning igen. Haket kallas den här platsen. Träffpunkten. Jag tror inte den i en högre hand ska komma fram. Där, att den är träffad rakt i såret, just det. Så. Thomas Hellberg är manusförfattare. Dessutom gör han regidebut. Jag vet åtminstone vad jag inte ska göra. Det har jag lärt mig många filminspel. Men
Sen jobbar vi tillsammans. Du är ju skådespelaren Thomas Hellberg, men ja, hur är det att vara manusförfattare? Är det en ny värld då, så att säga? Ja, det är väl att skriva långfilmsmanuskript, så är det inte första manuskriptet jag har skrivit, men den första som jag har fått filma, regissera och filma. Jag har skrivit mycket radioteater, regisserat mycket radioteater. Skillnaden är inte så våldsamt stor, det är bild till. Men då, och det är det först, och det är, du kan knappt röra det, det är trasigt här inne. Va? Så gör du hela den proceduren, va? Hela det här. Samtidigt som Råttornas vinter skrevs, så skrev Thomas Hellberg och Lars Magnus Jansson också en bok. Kopplingen hette den. I båda böckerna finns samma flicka från den så kallade bordellmammans verksamhet med. Flickan som var inblandad i den affären är verklighet. Det bygger helt på de polisförhör, intervjuer med flickan och Erik, som jag har fått från polisen, och Erik Eriksson har alltså träffat flickan. Lite festligt att också de skrev en bok som rörde sig ungefär samma kretsar, ja, samtidigt. Det var en tillfällighet där. Jag visste inte om att de hade skrivit den boken förrän den kom. De visste inte om att jag skrev den här boken förrän manuskriptet låg och de fick möjlighet att läsa det. Men de tyckte jag var bättre tydligen att göra film på din bok. Tydligen tyckte de det. Ja, det var reportaget om inspelningen av Råttornas vinter. Och för Walter Olsson, eller snarare för Kent Andersson, så är det här en ganska tuff tid. En halv timme efter det att du har avslutat filminspelningen idag så ska du stå på scenen på Folkan, ja, och spela komedi. Hur funkar det att gå från den här grymma, blodiga verkligheten in till komedin? Du menar från det här till smoking? Ja. Jo, det är två helt olika världar. Jag kan säga att det är ganska skönt att koppla av på kvällen efter den här relativt grymma period som det är att spela in den här filmen. Det är inget snällt liv han blir utsatt för, ingen snäll värld han möter. Va? Det är ju kanske den grymmaste delen av samhället. Han möter ju då prostitutionsvärlden och knarkvärlden. Mm. Är han en hjälte, Walter Olsson? Ja, för sig själv är han ju det. Eller, han tänker inte så. Han hamnar i de situationer han hamnar i på grund av att han, ja, av en slump blir indragen i dem, och sen kan han inte göra någonting annat än löpa linan ut. Så att säga. En man med moralisk resning? Ja, en gammal fin moral, en gammal fin heder. Ja. Du, om jag kommer ihåg rätt från boken, han ligger där med återkommande, allt oftare återkommande, riktigt jävliga magsmärtor. Mm. Hur gestaltar man sånt? Ja, det får man tona ner lite grann. Han har ju ont hela tiden. Det är det som driver honom kanske, att han vill göra sin sista rena handling, så att säga. Att ta hand om den här lilla flickan som han av en slump råkar möta. Och undersöka vad det är för krafter som bryter ner henne. Känns det fint att göra, Walter Olsson? Ja, för mig gör det ju det. Jag tycker att jag har träffat sådana människor i mitt liv. Och det är de människor som jag sympatiserar med. Är det en fortsättning det här på hemmet och flotten, en solidaritetsakt med de som finns längst ner? Ja, det tycker jag nog att det är. Ja. Du, när människor har sett nu det färdiga resultatet, eller när de kommer att få se det, vad vill du att de ska komma ut med för känsla från biosalongen efter att ha sett Walters kamp mot horkapitalet? Ja, förhoppningsvis så ska man väl tycka att det under alla omständigheter är meningsfullt att kämpa emot de nedbrytande krafterna i samhället. Och jag menar, Walter Olsson gör det på sitt sätt och andra människor får ju hitta sina metoder. Men det värsta är när man ryggar tillbaka för det. Och jag dels inte låtsas om att de finns eller blir så rädd för de krafterna att man isolerar sig ifrån dem. Det tror jag är farligt. Eller det vet jag är farligt. Kent Andersson som jag träffade för 2 timmar sedan ungefär. Veckans stora diskussionsämne, det har väl ändå varit trafiken i Stockholm. Det började med att Socialdemokraterna la sitt förslag om ett SL-kort för alla bilar för att de ska få åka inne i Stockholms innerstad.
Kritiken blev hård från ganska många håll och framförallt kanske från moderater runt länet. Här i studion sitter nu Carl Cederschiöld, ordförande för Moderaterna i Stockholm. Ingemar Josefsson, socialdemokrat, en av de som var med och presenterade och la det här socialdemokratiska förslaget, miljöborgarråd. Carl Cederschiöld, nu verkar det som om Moderaterna har svängt, är beredda att acceptera ett SL-kort eller i alla fall avgifter för att man ska få köra bil inne i innerstan. Stämmer det? Ja, Sture Palmgren sa igår på den här stora trafikdebatten, det var att vi är beredda att diskutera någon form av avgifter om pengarna oavkortat går till utbyggnad av den så kallade ringen, det vill säga kringfartslederna runt centrala Stockholm. Ingemar Josefsson, är det här en öppning? Moderaterna är beredda att diskutera avgifter? Ja, det vet jag inte om det är en öppning. För våran del har det varit viktigt att försöka lägga pengarna på kollektivtrafiken. Det är kollektivtrafiken som har tappat resenärer. Och det är det som är bekymret. Vi får flera som har gått över från kollektivtrafik till egen bil. Och vi måste få tillbaka dem till kollektivtrafiken om vi ska klara de miljömål som kommunfullmäktige har satt upp i Stockholm. Mm. Carl Cederschiöld, är det ett absolut krav att om det ska vara avgifter så ska de gå till vägar? Det primära önskemålet från vår sida, det är att få kringfartsleden, kringfartsringen kring Stockholm byggd. Men får man till vilket inte, pris som helst. Får man inte den byggd så kan man inte heller köra de andra lösningarna. Man kan inte minska biltrafiken i innerstan, man kan inte ordna bättre möjligheter och framkomlighet för kollektivtrafiken i innerstan om den ska trängas med genomfartstrafiken. Och därför är ringen punkt ett på vår lista. Och vi är beredda att diskutera alla vettiga möjligheter som leder till att vi får ring. Mm. Är det så att det här är era profilfrågor? Kringfartsleder, moderatkrav, bättre framkomlighet, bättre kollektivtrafik är det socialdemokratiska huvudkravet. Men hur långt ifrån varandra står ni egentligen? Ja, man får inte glömma bort att det vi är ute efter är att få ner hela trafiken. Alltså, luftföroreningarna är ju flyttbara. Tjernobyl är ett bra exempel. Det tog 1,5 dygn till Sverige. Från Österleden, som Kalle pratade om, in till Gamla stan, är det ju inte så långt. Alltså de utsläppen som kommer från skorstenarna från Österleden kommer att ge sig på konstverken i Gamla stan. Och det där tror jag att vi inte har tänkt ordentligt på. Det är inte så att föroreningarna drabbar 100 meter från när de släpps ut, utan det här förflyttar sig. Och det drabbar alltså på längre avstånd. Det är den totala trafiken vi måste få ner. Vi är ju inte från moderat håll emot en utbyggnad av kollektivtrafiken. Tvärtom, vi gör på den punkten samma bedömning som Socialdemokraterna. Kollektivtrafiken måste bli bättre och kvaliteten måste öka. Vi har ju bland annat då föreslagit i landstinget, mina kollegor där, att man ska satsa på spårförbindelser, exempelvis även i tvärled, typ Älvsjö-Brommaplan. Och att man ska lägga resurser på det för att öka kollektivtrafikens standard. Problemet med Socialdemokraternas politik idag är att de å ena sidan föreslår att man ska ha SL-kort för att få köra bil i innerstan. Och huruvida det är lagligt kan till och med det diskuteras. Å andra sidan föreslår man i landstinget att SL ska avstå från 150 miljoner i resurser genom att folk ska få gratis SL-kort. Men nya spårvägsförbindelser, de kostar en massa pengar. Jag menar, här finns då en möjlighet via med Socialdemokraternas förslag att faktiskt få in pengarna. Men jag tror inte att det förslaget är bra. Jag tror att dessutom finns det en inkonsekvens i den socialdemokratiska politiken. Därför att å ena sidan säger man SL-kort för alla bilister, köp SL-kort, då får ni åka bil i innerstan. Å andra sidan säger man, köper ni 10 SL-kort så får ni 2 gratis SL-kort. Det innebär alltså att bilisterna, om de köper 10 SL-kort, får 2 gratis kort som ger dem möjlighet att köra bil i innerstan. Det är inte riktigt konsekvent. Ingemar Josefsson? Ja, det fiffiga är att vi med alla medel försöker att favorisera åkandet med kollektivtrafik. Och när bilisten ska gå ut och sätta sig i sin bil så ska han veta att med kortet kan jag åka gratis, för det är det som är det faktiska när jag redan har det kortet. Och vi gör allt för att komma över på kollektivtrafik. Den enda chansen vi har på kort sikt. På lång sikt kan man, och då tror jag mycket lång sikt, så kan vi få någonting annat, drivmedel eller någonting annat. Det har vi ju väntat på under hela 1900-talet. Och det ligger förmodligen väldigt långt borta. Men när du säger det här med att ni vill spårtrafik, det är i alla fall en 300 miljoner lågt räknat som man skulle få in på det här. Då skulle man ju kunna sätta de pengarna i så fall på den ring som man nu i landstinget tagit fram och visar på runt stan kollektivtrafiksmässigt istället för på bil. Det är ju ett alternativ för er i så fall.
Vi ser ju det här förslaget om SL-kort som en ny skatt alltså på stockholmarna, och vi säger det att ska man överhuvudtaget diskutera avgiftsbeläggning av bilism i innerstan, då ska det finnas ett klart, tydligt syfte dit de pengarna ska gå som har med bilismen själv att göra. Och det innebär då, menar vi, att vad man kan diskutera det är att lägga avgifterna på att bygga de kringfartsleder som vi måste ha, och de måste vi nog ha oavsett om vi kan reda så vad vi ska göra på kollektivtrafiksidan. Vi kommer inte runt ringenproblemet. Mycket kort, jag skulle vilja testa på en annan sak. Det har ju nu i den här veckan kommit fram nya förslag från Vägverket och från storstädernas gatudirektörer om regional bensinskatt, områdesavgifter eller speciella storstadsavgifter. Kan ni mycket kort, för tiden är i princip redan ute, ge er omedelbara reaktion på de idéerna? Carl Cederberg. Jag kan ju se så att säga, en koppling mellan regional bensinskatt och satsningar på trafiklösningar som förbättrar miljön. Det finns återigen en koppling. Mm. För vår del, trafiken har ökat med 14%. Vårt förslag nu är det här SL-kortet, och det vill vi pröva först innan vi prövar någonting annat. Okej, okay. Tack ska ni ha. Klockan är 6:15 och vi är alltså framme vid våra nyheter. Ett helt nytt forskningscentrum för hjärt- och lungsjukdomar är på väg att ta form i hjärtat av Stockholm. Det ska placeras vid Sveaplan. Stockholms stad vill sälja Sveaplansgymnasiet för att få pengar till upprustning av andra skolor. Samtidigt behövs tillfälliga lokaler till elever vars skolor rustas upp. Hjärt- och lungfonden är beredd att betala för Sveaplansgymnasiet i år, men inte tillträda förrän om 2 år. Under tiden kan skolan användas, och fonden planerar hur skolan ska byggas om för forskning med inriktning på hjärt- och lungsjukdomar och rehabilitering av patienter. I planerna ingår att skolbyggnaden ska byggas till på baksidan så den blir mer än dubbelt så stor. För det krävs att stadsplanen ändras. Och det tillsammans med att betalningen ska ske redan i år gör att förhandlingarna mellan Hjärt- och lungfonden och staden är komplicerade och ännu inte helt avslutade. Och det handlar om stora pengar. Köpet och tillbyggnaden kommer att kosta Hjärt- och lungfonden omkring 250 miljoner kronor. Kvinnomisshandel, ett brott som blir allt vanligare. Mer än 12 000 kvinnor misshandlades i fjol och ökningen märks framförallt i storstäderna. Idag lades den första doktorsavhandlingen om kvinnomisshandel fram, gjord av en man och med ett perspektiv som retar många kvinnor. Och det gjorde att det blev en mycket annorlunda föreställning på Huddinge sjukhus i förmiddags. Det började som en alldeles vanlig disputation i en föreläsningssal på Huddinge sjukhus. Huvudopponenten framförde sin kritik hövist, men utan att ifrågasätta avhandlingen som sådan. Men sen kom överraskningen i form av 4 extra opponenter, 2 norskor, en danska och en svenska. Samtliga var mycket kritiska, och Eva Lundgren, professor i kvinnoforskning från Bergens universitet, skulle inte själv ha godkänt avhandlingen. Ja, nu är jag i bett av en del svenska kvinnoforskning och kommer hit och opponera ex auditorio. Och det gör jag för att jag syns att den inte kan försvaras vetenskapligt. Och då vill jag i huvudsak träcka fram detta att, ja, som du spör får du svar. Det finns naturligtvis en del berättigat i vad de säger. Å andra sidan så utifrån det material som jag har studerat så tycker jag att jag inte har kunnat dra mer slutsatser än vad jag har gjort. Jag tycker jag kan stå för det jag har skrivit. Bo Bergman har undersökt ett drygt 100-tal misshandlade kvinnor som har sökt sig till akuten här på Huddinge sjukhus. Men över hälften vägrade att ställa upp på forskningen. Bland de övriga misshandlade kvinnorna så tycker han sig se att de ofta själva dricker för mycket alkohol och har oftare depressioner till exempel. Det här budskapet uppfattade de norska opponenterna som kvinnofientligt. Hvis du hører til de som blir slått og har blitt slått lenge, ja, da er du et avvik, og der er stort sett ikke hjelp å gi deg. Og da tilhører du en av de 3 gruppene kvinner som han plasserer alle mishandlede kvinner i. Enten er du en inadekvat kvinne, eller en provoserende kvinne, eller en for kompetent kvinne. Og alt det gir grunnlag for å bli slått av mannen, som altså forsvinner ut av bildet. Og det er et deprimerende budskap å gi til de svenske kvinnene i en hjemstedhetstid, synes jeg.
I avhandlingen talas det alltså om tre grupper av misshandlade kvinnor. De icke-adekvata, det vill säga kvinnor som har haft en besvärlig barndom, som ofta har alkoholproblem och dålig självkänsla. De provocerande, som är energiska, har bra självförtroende och provocerar för att skapa spänning. Den tredje gruppen, de för kompetenta, är helt enkelt smartare än sina män och får dem att känna sig underlägsna. Bo Bergman menar att det överhuvudtaget är svårt att behandla misshandlade kvinnor inom den medicinska vården. Den enklaste gruppen är faktiskt de som kallas för högkompetenta kvinnor, det vill säga sådana som är smartare än sina män. Genom psykoterapi så kan man få dem att bli fogligare och lättare underordna sig mannen så att han inte blir så provocerad. Bo Bergman inser att feminister och andra är kritiska till detta. Det har skrivits, det är ingenting som jag menar, utan det är mer som ett citat på exempel på den typ av behandling som har föreslagits. Men i och med att du tar upp det i din avhandling så tar du inte avstånd från det i alla fall. Ja, jag skriver ju att det finns mycket kritiska synpunkter på den typen av behandling, och det är ju förvisso ingen gängse metod så att säga. Doktorsavhandlingen, den godkändes. Alla nattsköterskor i Uppsala län får höjd lön. Sjuksköterskefacket och landstinget har kommit överens om att alla, alltså, flyttas upp två lönegrader från och med 1 januari. Lönetillskottet för nattsköterskorna är tidsbegränsat och gäller fram till september i år. Hur det blir därefter, det avgörs i årets löneförhandlingar. Var tredje bil i Stockholm klarar inte avgasbestämmelserna. De släpper ut för mycket koloxid. När bilprovningen gör sina årliga kontroller är det bara var tionde bil som får anmärkning. Stockholms kommun tänker nu öka antalet flygande besiktningar för att komma åt de onödiga avgasutsläppen. Okay. Den visar lite mycket nu, 8%, och det är, för den här bilen ska det alltså vara mindre än 4,5. Så att det, hade det varit besiktning hade du fått föreläggande om ombesiktning. Ja, det var ju inte länge sedan jag var inne. Var tredje bil i Stockholmstrafiken klarar inte de svenska avgasbestämmelserna. Ja, det är naturligtvis inte bra, och det arbetar vi ju för att det ska bli mycket bättre. Och vi ser väl en skillnad. Den äldre bilparken har svårare att klara avgaskraven, det vill säga de som är före 76. Och sen ser vi ju fram emot nu att vi får en rejäl förbättring i och med att fler och fler bilar får katalytisk rening. Sen några år tillbaka arrangerar Stockholms stad tillsammans med polisen flygande avgaskontroller i Stockholm. Det är koloxidhalten i avgaserna som mäts, och mycket ofta överskrids gränsvärdena. Det är ganska mycket som är rätt höga faktiskt den här gången. Det har varit förhållandevis många, tycker jag faktiskt. Många underkända. Men det beror lite på att det är nya med normer också. Så att, vad säger du åt dem som har för höga koloxidhalter i avgaserna? Åk och fixa till bilen. Justera. Det kan vara luftfilt och sånt som jag har satt. Kontrollerar ni att de också gör det? Nej, det blir bara en rekommendation att justera motorn. Bryr sig då bilisterna om avgasutsläppen? Det är klart att man tänker på det så att säga allmänt, men inte så att man mäter bilen, det bilen släpper ut. Men... det är som det är? Ja. Men jag förstår inte att inte vi har katalysatorer på alla bilar. Jag tycker det vore en självklarhet så som läget är nu. Ni bilister kan göra en hel del för att förbättra luften i Stockholm. Om ni såg till att era bilar klarade avgaskraven så skulle luftföroreningarna i Stockholm minska med 10%. Jag tror att vi kommer att nå dit rätt snart i och med att vi får den här förnyelsen av bilparken. Men man får naturligtvis räkna med att man arbetar här i ett flerårsperspektiv. Hiphopparnas klotterkultur blir SLs nya vapen i kampen mot klottret. Och som tack för hjälpen lovar SL att bjuda ungdomarna på rockkonsert i höst. LL Cool J, en av hiphopkulturens gudar på en Stockholmsscen. Nu ska hans lärjungar rädda SL. Breakdance, rapping, electric boogie är hiphop. Dessvärre är klotter och tagging också hiphop. Kulturen som föds i New Yorks fattiga kvarter.
Fryshuset i Stockholm är Stockholms hiphoppares hemvist. Nu har SL lovat att sponsra en konsert i Fryshuset om klottret i tunnelbanan minskar. Och hiphopparna ska göra sitt bästa. De är ju stolta över att vara hiphoppare. Jag tycker att det här är den bästa kulturen som någonsin har kommit. Den har räddat vår generation från bråk, narkotika, rasism och så vidare. Och jag tror folk kan komma att acceptera det här om vi med våran stolthet kan försöka bara minska det här med klottret som är en sån liten del av våran kultur. SL, som kallats ungdomsfientligt, har försökt möta hiphopparna som är glada och överraskade. Jag har aldrig haft så skoj som jag kom in på SL-kontoret. Alltså. Det är ett häftigt gäng där inne. Alltså. Varför tänker ni börja samarbeta med klottrarna nu? Ja, vi har ju prövat det mesta andra. Vi har övervakning, klotterborttagning, klotterskydd, kampanjer, information ute på skolor och fritidsgårdar. Vi tycker att det här kan vara ett ytterligare sätt att försöka göra någonting åt klottret. Vi vet ju att vi når rätt målgrupp när vi samarbetar med hiphopparna. Ett vårtecken har vi inte framme vid vädret än, men idag öppnade vårsalongen på Liljevalchs. Det är ungdomens år på Liljevalchs, sägs det. Idag slogs portarna upp till vårsalongen och stockholmarna strömmade till som vanligt. Och det gällde att vara snabbt ute om man skulle handla. Kön av köpare växte snabbt. Det har blivit en tradition för oss att gå hit varje år och köpa några konstverk till vår konstförening. Vad säger du om årets utställning? Jag tycker inte att den är så där jättebra i år. Du har också bestämt dig? Ja, det har jag gjort. En enkel ätsning är det. En ätsning? Ja. Vad får du ge för den? 400, så det är ganska överkomligt. Den är härlig i färgerna, den är mild i färgerna. Men ändå så är den, har den temperament. Man blir lite chockad av den tycker jag. Den är väldigt expressiv och jag tror inte jag skulle våga ha den hemma. Ja, den inger en lugn och en harmoni tycker jag. Och behagligt på något vis. Jag tycker tekniken är väl intressant att det är någon fotokollage så det är påmålat. För övrigt vet jag inte vad det är för idé bakom dem. Vårsalongen är väl antagligen det enda vårtecknet vi har, för du har väl inga sådana att bjuda på, Per? Nej, det ser ut som om vintern håller sitt grepp över helgen. Men till början av nästa vecka blir det mildare och då kanske dyker upp något mer vårtecken. Men låt oss börja med morgondagens väder som inte kommer att skilja sig mycket från dagens. Under morgontimmarna blir det kallt, ner mot 9 minusgrader i Uppland, något mildare i Sörmland. Det blir mulet och här och var kommer det falla en och annan snöflinga. Speciellt längs Upplandskusten ner mot Norrtälje. Till eftermiddagen avtar snöfallet något och tidvis kan solen titta fram. Åtminstone i de sydöstra delarna av området. Men till söndagen mulnar det åter på ifrån väster. Det blir mer ihållande snöfall. Vinden tilltar sydostlig 5-8 meter per sekund. Någon minusgrad som mot kvällen stiger mot noll. Så det ser ut som vi får vänta på våren ytterligare ett tag, Bengt. Det ser böst ut. Vi ska avsluta veckans ABC med några glimtar av de fattiga barnens leksaker. Av de mångas leksaker. Imorgon öppnar utställningen på Leksaksmuseet på Mariatorget. Och så är det Malmö. En trevlig helg önskar ABC-redaktionen. Primitiva saker och vi har verkligen fått kämpa för att få ihop den här utställningen. För sånt finns alltså inte kvar idag. Om vi tar det här. Gunde Svan var ute och åkte här om dagen och det här är kanske de skidor han skulle haft för att vinna. Ja, nu ser man ju det. Du vet vad det gäller, vad begreppet klämma lagg är? Ja, det har man ju hört talas om. Ja, det här är laggar till en tunna. Där har du uttrycket. Det här är från 1800-talet. För barn. Och vi har mera spännande saker. Det här är ju den leksak som alla barn får när de är riktigt, riktigt små. Och alla barn tycker det är spännande med odjur. Farskramla. Det här är väl det enklaste och jag tycker den här är underbart charmig. Det är ett knappdragspel och knappdragspel ser jag att det är ju byxknappar.